Hej, Paulina Lingers heter jag och jag jobbar som djurhälsoveterinär i södra Norrland. Jag undrar om du vill jobba målstyrt på din gård. Logga in på vår hemsida, klicka dig fram till Signaler djurvälfärd. I Signaler djurvälfärd, där kan du se nyckeltalet djurhälsokostnad. Klicka på knappen alldeles bredvid så ser du hur du ligger till jämfört med resten av landet. Skapa dina egna mål. Följ upp varje månad, kvartalsvis eller kanske en gång om året. Du kan göra det själv eller så kan vi genom vår breda kompetens hjälpa dig att nå just dina mål. Har du provat att logga in på min sida? Har du inte? Det är jätteenkelt. Kolla här ska du få se. Du går upp på Växa Sveriges hemsida och högst här uppe står det logga in. Skriver in din BVA-identitet och ditt lösenord. Inte kika här nu, det här är ju hemliga saker. Så, nu är vi inloggad på min sida. Och för att vi ska få upp alla verktyg så trycker vi här på plusset. Då dyker upp fler saker. De ni såg från början, det är de fyra vanligaste som ni har använt. Och min sida är uppbyggd på det här sättet att den här sidan med gröna små appar, där är det sånt som ni rapporterar, registrerar och som ni beställer. Och den orangea mittendelen här med appar, det är där hämtar ni resultat från det ni har rapporterat. Och sen har vi en tredje del här, översikt. Här finns det redan bearbetat data som instrumentpanelen och signal i UF-färd. Djurförsörjningsportalen också. Men sen har vi även dokumentarkivet här. Här uppe finns det även inställningar om ni skulle vilja ändra besättningsuppgifter, tilldela en fullmakt för någon eller be om att få en sms eller en e-postavisering på när provmärkningen är klar eller kanske när dräktighetsanalyserna är färdiga. Ta en titt, här finns det jättemycket att kika på. Har du inte ett lösenord till min sida, då klickar du bara och beställer ett nytt på vår hemsida.